Hej och välkommen till kanalen. Idag så ska vi ta köttbiten. Se hur den har blivit efter att ha legat och mörrat i en månad, 30 dagar. Så kom med! Hej! Här har vi biten som vi har haft mörrat nu i 30 dagar. Så den ska vi packa upp, se hur den är. Och sen ska vi göra en test tillsammans med den andra biten som jag skar ur direkt när jag gjorde innan jag stoppade in i mörningspåsen. Och så får vi se hur den skillnaden är mellan de två. Så att det är bara till att packa upp. Mycket intressant så det kan bli här. Så. Första jag kan konstatera är som sagt hård. Luktar okej. Det var det jag sa innan, att jag putsar inte bort någonting för att det blir en ganska hård yta. Den har legat här så länge så att där kommer behöva putsa av lite grann. Va? Och det känner man ju här att den är ju väldigt hård på ytan, så här får vi putsa av den då. Va? Så att det är ju bara till att köra på. Men den ser fin ut inuti, ja. Det är lite putsjobb här. Putsat upp biten så att nu är den så att säga fri för det här, och man känner det är en väldigt nötig doft utav den, vilket är lite grann klassiskt när kött har fått mogna till lite grann, så känner man en nötig smak. Så att det jag ska göra nu är att jag ska skära upp en rädskiva ungefär samma tjocklek som den jag ska innan jag stoppar ner den på, så vilket är väl cirka 1,5-2 cm sådär någonting. Så. Ser man här, då har ju då en fin marmorering. Den har krympt ihop lite grann på höjden, för den andra är betydligt större. Va? Och det kan ju vara att den har torkat. Jag vet inte om man hade låtit den ligga ett tag så att den har fått komma in luft igen, för att det har fått luft på den. Kanske den har ökat lite i volym, men ja, man kan ju variera tjockleken om man vill ha större eller mindre skivor. Så jag ska stoppa ner den här vakuummaskinen. Då har vi de två köttbitarna, och det man väl direkt kan konstatera är att den som har mörrat i påsar har fått en mycket mörkare färg. Även krympt ihop lite grann. Den här varianten är bara fryst in och inte gjort något med. Och den har en inte lika mörk ton och har behållit formen längre. Men det är klart att jag har förlorat vätska under detta. Det jag nu ska göra, ska stoppa ner min sous vide. Jag har satt sous viden på 57 grader. Vilket jag tycker är bra för entrecote. Det blir medium rare ungefär. Sous viden som ni ser här, det är ju egentligen en vattenkokare. Du sätter ju en termostat som håller en väldigt exakt temperatur kring då i detta fallet då 57 grader. Lägger ner köttbitarna. Jag kommer låta dem ligga där i 1 timme. Och då får du en jämn temperatur från kärnan till ytterkanten. Därefter, för att få en fin stekyta, så kan man antingen bränna dem med en gasolbrännare, vilket jag kommer göra. Men du skulle även kunna tänka dig att ha en väldigt het torr panna eller en väldigt varm grill. Så att nu åker bitarna ner, och sen 1 timme senare ska jag prova. Kan jag tillägga, jag har inte kryddat dem alls. Utan det tänker jag göra. Först ska jag testa dem utan en kryddning, och därefter tänkte jag testa dem med lite grann salt och peppar på. Men jag låter dem vara naturell i början för att kunna få så bra test som möjligt. Så vi återkommer om 1 timme. Som ni kan se här så har den faktiskt rest upp sig lite grann nu när den fått lägga ute i cirka 1 timme.
Så det är nog ett tips är nog att man låter den, när du har tagit ut den, låter den nå till rumstemperatur innan du skär den, för att kommer den alltså ta upp lite grann av fukten runt omkring och öka lite volym innan du skivar upp den. Så, då har de legat i sous viden i cirka en timme. Och ni kan se, den här är ju den som har inte legat i mörningspåse, och så den som har legat i mörningspåse. Nu ser de ganska tråkiga ut, och det är väl nackdelen med när man gör det i sous vide, eller nackdelen, man måste efterarbeta det på något sätt, för att det blir ju det att de ligger ju i sina safter, så du får inte den karamelliserade ytan du får på köttet. Men det är lätt åtgärdat, som jag sa, antingen kan man steka på en het torr stekpanna, eller kan man köra med gasol. Och jag kommer köra en gasolbrännare och bränna ytan så man får den till att se bra ut. Så att vi går ut i uteköket, bränner på dem och sen så skär vi upp och så smakar vi. Så, nu ska köttbitan låta dem vila någon minut. Under tiden tänkte jag liksom prata lite grann om sous vide. Den teknik jag tycker är väldigt trevlig att använda. Och det är ju som sagt att man tar det man vill ha, kött, fisk, grönsaker, stoppar in i en vakuumpåse, försluter den. 2 anledningar varför man använder vakuumpåse. En anledning är för att man inte vill att det ska koka i det vattnet man värmer upp, som bara ligger i sina egna safter. Andra saker är att man suger ut allt luften, vilket gör att de sjunker ner till botten. Den jag använder mig av, som jag tycker är bra, det är en Anovas. Den tycker jag alltid har fungerat fint. Den klarar normala stora grytor. Jag har till och med gjort det i 6 liters spannar. Och det är mycket man ska göra. Så jag tycker den fungerar bra. Det enda man ska tänka på kanske är att den är inte jättesnabb på att värma upp vattnet. Så att när jag förbereder det så värmer jag upp vattnet i kranen till lite under den temperatur jag ska ha. Fyller upp mitt kärl, sätter i den och så man kan då ställer man in temperaturen på den via ett enkelt snurrhjul. Finns även en app som man kan få information när den är rätt temperatur och så vidare via appen. Men jag tycker det fungerar rätt bra att köra den så här. Och det man ska tänka på är att nu har jag en öppen kastrull den här gången. Eftersom det var relativt kort tid, ungefär en timme. Om man vill ha en köttbit som ska ligga längre, vi pratar 5-6 timmar. Någon form av lock på, för eftersom vattnet blir varmt så dunstar det. Men det tycker jag är en verkligt trevlig investering att köpa sig. Jag kommer lägga en länk på den till hemsidan, deras hemsida. Det finns många fabrikat, men det här fabrikatet tycker jag är bra. Som sagt, kolla alltid priser runt omkring. Det kan ibland vara billigare på Amazon, ibland kan det vara billigare i någon butik. Så att jag skriver inte ut några priser, utan det får ni hitta själv. Men när jag köpte denna för, vad är det nu, cirka 2 år sedan, så betalade jag runt 2000 kronor för den. Finns säkert, om den finns att få tag i den här modellen längre, så finns det säkert i ett lägre pris. Men jag skulle tippa att som allting så har de gjort något som är nytt och förbättrat. Så det finns nog någon ännu bättre variant som kanske har ett högre pris. Men surfa runt lite grann på deras hemsida och se, för det är väldigt bra grej. Så, nu tycker jag köttet har vilat. Då tar vi och tittar på det. Köttbitarna här. Nu tar vi börjar och skär upp och ser hur de är i snittet här. Ja, det är nog svårt att se, men den är ett perfekt medium rare rakt igenom. Så, ser vi den andra biten är. Ja, mycket mörkare ton. Kan se här kanske. Har du den som har en ganska ljus ton här. Ljusare, men man ser här perfekt medium rare. Den är mörkare i färgen, men den är även medium rare. Tar väl och skär upp en liten testbit innan vi kryddar den. Smakar som en god entrecote. Inget fel på något sätt på den. Tar vi den andra som är då legat i mörningspåsen. Det har mycket mer mogen smak. Nötkaraktär på den som har legat i mörningspåsen. Så att nu är köttet av samma kvalitet. Men den känns
bättre som har legat i mörningspåsen. Den känns att det är lite grann mer. Men som sagt, det är lite smak nu. Så vi tar och hämtar lite salt och peppar och så ser vi och kryddar på dem. Så tar vi och testar igen med lite krydderier på dem. Ja, den är fortfarande god. Mycket mer smak nu, men det, som sagt, de behöver ju lite kryddor för att komma fram. Så att... Ja, för det är mycket mörare smak. Men jag skulle nog säga att den som har legat i påse känns lite mindre saftig. Jag vet inte. Kan ju vara så att man kanske egentligen skulle kört den lite svalare. Att inte gå upp den mer till 56 grader kanske, medan den här kan hålla sina vanliga 57, kanske till och med lite lägre. Men klart förbättrat resultat på en köttbit som är från samma från början. Det var detta idag med det här experimentet, och som ni ser finns det lite mer mat kvar för mig att äta. Så att jag ska äta vidare på det, så det blir min middag ikväll. Som sagt, tyckte ni om videon? Glöm inte tummen upp, gilla den. Glöm inte prenumerera på kanalen, tryck på klockan så får ni mer information. Är det saker ni vill att jag ska göra med sous vide, med kött eller någonting, kom med förslag. Så är det bara att skriva ett litet mess ner i anmärkningsfältet där nere. Så får ni ha det bra till nästa gång, så ha det bra, be safe, hej då!